Då ska jag lösa den här uppgiften. Jag tar och adderar 80 på båda sidor. Så jag får 2x i kvadrat lika med 80. Sen delar jag med 2 på båda sidor. Så då får jag x i kvadrat lika med 40. Och nu jämn exponent så då får jag två stycken lösningar och jag väljer att ta kvadratroten ur på båda sidor här. Så plus minus kvadratroten ur 40. Det här är det exakta svaret men om jag ska svara med tre gällande siffror så får jag att x är ungefär lika med plus minus. Och så tar jag kvadratroten ur 40 så får jag det till 6, 32. Så den ena lösningen är ungefär 6,32 och den andra lösningen den är ju då positiv 6,32. Sådär.